men kanske är det nästa man. Något av en publikfavorit har han blivit, Johannes Ojanpera, 23 år från Bandhagen. Johannes dansar alltid på uppvärmningen. Ja, jag har sett han här. Han drar på musik och så kör han en väldigt skön uppvärmningsdans. Mina främsta styrkor för Ninja Warriors är smidighet, kroppskontroll och en bred variation av funktionell träning. Semifinalen kommer bli otroligt mycket svårare, men jag är så taggad. Ah! Såja! Ja, han kan ju...